Jag heter Marcus West, 25 år gammal, jobbar för närvarande på Flying Elk i Stockholm. Jag är född och uppvuxen i Bollnäs. Hemligheten på att vara grym på att knyta korv, det gäller att du har gjort det mycket. Tränat på det många gånger. Och jag har tränat på att knyta korv hela min karriär, så gott som. Jag är nog en av de kockar i Stockholm som har knutit längst meter korv, skulle jag kunna tänka mig. Enligt mig så är det vackraste maträtten kantareller, gärna då trattkantareller. På en skiva nystekt bröd, kanske lite gräslök. Det är underbart. Det är bättre än så kan det inte bli. Jag har alltid sett upp till dem som har varit med och tävlat årets kock och vunnit årets kock. Jag har alltid känt att det är någonting jag vill. Jag har liksom alltid kämpat mot att komma hit till en final, förhoppningsvis vinna finalen. Det har alltid liksom funnits där för mig, så att nu är det dags. Alltså jag hoppas att det blir som det var när jag var i semifinalen nu senast. Lättsamt innan, det är skoj, kul att vara där. Sen in i tävlingen, bara full fokus, gräva ner sig de 5 timmarna var på oss. Och sen efter det så kan man tänka igenom hur det har gått, hur det har varit. Tänk ingenting när du tävlar, utan bara kör. Och bara gör det du alltid har gjort. Laga god mat. Sådär, då har vi en rostad blomkål med citroncreme fraiche, hyvlad morot och hyvlad fänkål och lite parmesanost.